Jag tror Kalle vill höra din idé alltså. Ja, men det var ju din idé. Jaha. Jag som bara att jag studerat ett hus. Du tyckte jag skulle Albin den första albinus, guvernör av Arrakis. Så kan du ha din egen såhär runk and ride-ho. Håll käften! Nej! Runk and ride-ho.